Hej! Sommaren är här och för många innebär det en del roadtrips. Det vi ska laga idag är en solskenssmoothie på mango, apelsin, vita bönor och någon form av yoghurt. Vi fyller upp det i en termos och så funkar det jättebra att äta även för den som kanske kör. Vi har i mango, sen har vi vanliga vita bönor. Jag lovar, ingen kommer märka att det faktiskt är vita bönor i. Lite gurkmeja och sen lite färskpressad apelsin. Och sen är det bara att mixa ihop det här. Häller upp den i en kanna. Ta en termos och häll i smoothien där så håller den sig kall och god hela resan. Så där, då var snackset klart. Kör försiktigt och trevlig sommar!